Så, välkomna allihopa. Då är vi live. Vi hälsar er välkomna till Gamla Uppsala Museum som idag är i digital form på Facebook. Och idag har vi den stora glädjen att hälsa Magnus Källström välkomna till oss som ska föreläsa om Upplands runstenar. Och vem är då Magnus Källström? Han är docent. Han är forskare på Riksantikvarieämbetet med expertområdet runor. Runolog. Kärt barn har många namn, kanske man ska säga här, Magnus. Men du ska få ta över ledningen här nu och berätta lite vidare om allt det här. Men varmt välkommen. Det ska bli spännande att lyssna på dig. Ja, tack så mycket. Ja, det är ju jättekul att få hålla ett sånt här föredrag, även om jag väldigt gärna hade velat vara ute i Gamla Uppsala och kört det på riktigt istället. Det blir något annat. Men vi kanske når fler personer på det här sättet och det är ju också bra. Jag har blivit uppmanad, kan vi säga, att prata om runstenar i Uppland. Och det ligger ju naturligtvis mig väldigt varmt om hjärtat, både som född upplänning och för att i Uppland så har vi ju faktiskt ohyggligt många runstenar. Det är faktiskt så att de allra flesta, Uppland har flest runstenar i världen skulle man kunna säga. Så här ser det ut om man reser runt i Uppland och tittar sig omkring. Just den här bilden är från Markim. Snåtsta i Markim, där det finns flera intressanta runstenar som en kvinna som heter Inga lät resa efter sin man Rangfast. Och tittar man på en karta över Sveriges runinskrifter, eller Sveriges runstenar ska man väl säga. Runor kan man ju rista på andra typer av material också, men den här kartan visar då runstenar från vikingatiden. Så ser man ju att sådana finns ju över hela landet, från Skåne i söder ända upp till Jämtland i norr. Men vi ser också att det är vissa koncentrationer. Vi ser i Västergötland en del svarta områden. Vi ser motsvarande i Östergötland och i Södermanland. Men sen när vi kommer upp hit norr om Mälardalen så ligger ju prickarna så tätt så att det bara blir som en svart massa. Och sammanlagt så känner vi ju till cirka 1300 runstenar i Uppland, eller kanske 1350. Det är nämligen väldigt svårt att säga en exakt siffra. Och det beror på flera saker. En sådan är ju att en del av stenarna är ju ganska svårt sönderslagna, så vi har flera bitar. Jag kan visa ett exempel här ifrån Björkeby, alltså Birka. Där i Upplands runinskrifter, som är den stora publikationen om Upplands runstenar som finns. När den gavs ut första delen då 1940, då fördelar man de här fragmenten då på, man trodde att det var tre olika runstenar som då fick nummer U6, U7 och U8. Alla var då hittade vid olika tillfällen i Björkeby. Sen har man hittat ytterligare några fragment under 90-talet och sen 2012 så kom det här tionde fragmentet. Och jag var ute tillsammans med Historiska museet och vi plockade in det här till Historiska museet och så bestämde vi att vi måste ta reda på hur många runstenar det här egentligen är. Så att vi åkte ut till magasinet och började pussla med dessa bitar och det visade sig faktiskt att det här var ju inte tre eller fyra runstenar utan det här var ju en enda runsten. De här 10 bitarna som den kunde läggas ihop till. Och den här stenen finns då nu ute på Birka museet som man kan åka ut och titta på den. Men, så att i det här fallet så var det då 4 runstenar som plötsligt blev en. Men det kan också vara på det här sättet om vi tar ett annat fynd ifrån Björke, från Svarta jorden, U9, består i Upplands runinskrifter utav 8 bitar av en runsten. Eller 8 bitar av runstenar. Och tre utav de här går faktiskt att passa ihop på det här sättet. Men tittar man sen närmare på de övriga bitarna så visar det att de kan inte alls tillhöra den här stenen. Så att under U9 finns det faktiskt delar utav 5 olika runstenar då, väldigt, väldigt sönderslagna. Och sen,
Varje år görs det ju nya fynd. Och den här bilden visar ett runblock som finns ute på Lovö, alldeles in till Drottningholms golfbana. Och bara för ett par år sedan så upptäcktes det att på det här runblocket så finns det faktiskt en tidigare okänd runristning. Och den här är väldigt svår att se. Egentligen ser man den bara på morgonen. Och sen när solen står rakt emot det här blocket, då ser man ingenting. Och den här håller vi fortfarande på och undersöker, så därför ser den ut som den gör. Och jag kan också visa det enda runfynd som jag känner till har gjorts i år. Eller som vi åtminstone har fått reda på i år. Och det här är ett litet runstensfragment från Balingsta. Som visst har varit känt under ett antal år, men vi på Riksantikvarieämbetet har inte fått uppgifter om det, så att vi har registrerat det först i år. Så det visar sig att det dyker upp nya fynd hela tiden. Runstenar visar sig passa ihop med runstenar som vi känner till sedan tidigare, vilket gör att det blir något färre. Så att därför går det inte att säga hur många runstenar egentligen finns. Men det jag ska prata om idag ska vara då Upplands runstenar. Och jag tänkte faktiskt att dels diskutera lite grann varför det finns så mycket runstenar just i Uppland. Mer än hälften av Sveriges runstenar finns ju där. Men också beskriva lite grann hur den uppländska runstenskonsten utvecklas över tid. Och vi får nästan börja från början, så vi får gå så långt tillbaka vi kan när det handlar om runor. Och då går vi tillbaka till romersk järnålder och folkvandringstid. Det var ju först under romersk järnålder som runorna dyker upp. Och som säkert många vet så var det då en runrad som hade 24 tecken som såg ut på det här sättet. Och man tror att det egentligen är det latinska alfabetet som ligger i botten, men att den som skapade runraden har bearbetat detta alfabet rejält mycket och skapat ett eget system. Och i Uppland har vi inte alls speciellt många runstenar av den här typen. Vi har faktiskt bara 3 stycken. Och det är ju väldigt lite, fast å andra sidan det är nästan inget annat landskap i Sverige som har mer än 2-3 sådana här stenar av den här typen. Och det senaste av de fynden gjordes faktiskt för knappt 20 år sedan när man byggde en ny postterminal ute i Solna, och man var tvungen att gräva ut ett gravfält, och det visade sig att i en av de här gravarna så låg den sönderslagen Mälardalsbildsten, som de brukar kallas. Men det som var extra märkligt med den här, det var på kanten så fanns det faktiskt urnordiska runor ristade. Visserligen bara 4 stycken, vilket är alldeles för lite för att det går att tolka, men man kan läsa E. Sen kan man se att det kommer ett skiljetecken, sen kommer runan R, och så kommer ett U, och sen precis här i kanten så ser man resten av ytterligare en runa. Och det här går ju inte att tolka, men man skulle ju leka med tanken att det här RU kanske är början på just ordet runor. Runos eller något skulle det heta på den här tiden. Men vi ska titta vidare på en annan, mer läsbar runsten i Uppland, och det är den här kända Möjbrostenen från Hagby, sydväst om Uppsala, som numera finns på Historiska museet, men som ju tyvärr inte visas i samlingarna just nu. Och den här är ju då känd dels för sina runor, men också för den här ryttarbilden. Och en man som sitter till häst med en sköld och någon form av tillhygge i handen, och så följs han här nere då av 2 stycken hundar. Och sen har vi då runinskriften, och den här runinskriften som säkert ni ser, den är ju spegelvänd. Och det är inte för att bilden är spegelvänd, utan det här är ristad med spegelvända runor. Och man ska börja nedifrån, så den här raden ska man läsa först. Och då står det Frauaradan. Och sen ska man hoppa upp och läsa nästa rad. Och då står det Anahaha Islagina. Och sen har den sista runan inte fått rum, så den står högst här uppe i hörnet. Och det här är då väldigt lätt att läsa, men både lätt och svårt att tolka. Men det finns en del saker som man är överens om, och det ena är att det inleds med ett mansnamn,
Frauaradas. Och det här, och det är det urnordiska som jag uttalar det här på. Och hade det här namnet levt kvar på vikingatiden, då hade samma person hetat Frarader. Och hade namnet till äventyrs även funnits idag, då skulle den här personen heta Fråråd. Och namnet betyder då den snarrådige, så det hade en betydelse. Och sen lite längre ner så har vi det här ordet, eller längre upp blir det ju på den här stenen, slagenar. Och på vikingatiden skulle detta ord lyda slagen, och på svenska blir det slagen. Så det står någonting om att fråråd, någonting, är slagen. Förmodligen dödad på något sätt. Men däremellan har vi det här ordet anahahai, eller anahaha, som forskare har funderat på i hundratals år, och där det finns mängder med förslag. En idé är att det skulle betyda fravaradar på hästen. Anahahai skulle vara ett gammalt ord för häst. Hahai. Ett annat är att det här ordet skulle vara en bestämning till fravaradar och betyda den främste av alla eller något sånt. Men det finns ett ganska nytt förslag av en ortnamnsforskare, Staffan Fridell, som menar att det här faktiskt finns ett gammalt ord för vik som heter här senare på vikingatidssvenska. Och det är samma ord som faktiskt ingår i Håtuna. Och då skulle meningen istället bli att fråråd vid vik är slagen. Eller kanske, eller fråråd är slagen vid viken. Och det där är nog det senaste förslaget i tolkningen av den här inskriften. Och det är ett väldigt bra förslag, för det anknyter faktiskt till ett ord som fortfarande finns kvar. Vilket det här antagna ordet för häst inte gör. Eller det finns inte kvar idag, men det fanns kvar på vikingatiden. Vi ska röra oss framåt lite grann i tiden och ta oss till vikingatid. Och vikingatiden kan vi säga att den börjar kanske cirka 800. Egentligen börjar den väl tidigare, i mitten på 700-talet. Och vikingatid, då tänker man sig att då bör ju ha rests en hel del runstenar redan tidigt. Vi känner ju till exempel rökstenen nere i Östergötland som är från mitten av 800-talet. Men i Uppland är det faktiskt lite annorlunda. Men man använder då samma typ av runor över hela Norden. Och då är det vid den här tiden, och då är det en ny variant, den så kallade 16-typiga runrad. Och den hade ju då bara 16 tecken, men den fanns från början i två olika varianter som man brukar kalla för långkvistruner och kortkvistruner. Och det här är ju moderna namn, men det man har anledning till namnen är att man tittar på bistavarna, som man kallar för kvistar här då, att i det här systemet så är de långa och mer dekorativa, medan de är kortare i det här systemet. Och man räknar också med att kortkvistrunorna är sekundära till långkvistrunorna, att det är någon form av utveckling eller förenkling av det här systemet. Men så finns det också en märklig geografisk skillnad, och det är att långkvistrunor, det är det system som är vanligt i Danmark på 800-talet. Medan kortkvistrunorna, det är den variant som används i Sverige och Norge. Och varför det ser ut så vet vi inte riktigt. Och de här kortkvistrunorna kan också variera rätt mycket. Så här ser den enda kända kortkvistrunraden ut, som kommer från Hedeby då, nere i Danmark, där man egentligen inte skulle använda kortkvistrunor. Men där finns den upptecknad då, på trä, en träpinne. Men det finns faktiskt inte så där jättemycket runstenar från tidig vikingatid i Uppland. Det finns faktiskt inte mer än, eller det är faktiskt inte fler än 10 stycken om man räknar. Och nästan alla består av små fragment. Och ni ser en stor röd ansamling här nere, och det är då birka. Det är då bland annat den här U9 som ju blev 5 runstenar, för att väldigt små bitar. Men det finns några, en sten som det finns lite mer på. Och det är den här, den som har beteckningen U4. Och som hittades på 1820-talet uppe vid borgen på Birka. Det påstås att den har stått rest vid en av portarna där. Men sen hade en bonde tagit i Björkeby tagit och lagt den som trappsten. Och
Och då kom fornforskaren Alexander Seton, som ju grävde en hel del på Birka, dit och slog av den bit av stenen som hade runor. Den såg nämligen ut på det här sättet. Så runorna var högst upp. Men bonden ville väl kanske behålla sin trappsten, så att Seton tog bara hand om den del där det fanns runor. Och så skickade han in den här till Riksantikvarien som, ja, som väl kanske inte blev så jätteglad att han inte fick hela stenen. Men tack vare Setons åtgärd så finns den här stenen då fortfarande kvar. Och den har ursprungligen inte varit speciellt stor, bara en meter hög. Och den bär då en ganska enkel inskrift. Det är en kvinna som heter Dotter som har gjort det här minnesmärket efter någon som heter Jute. Och det är hela inskriften att Dotter bad göra detta minnesmärke efter Jute. Och för ordet minnesmärke så använder hon beteckningen kumbel. Kumbel theta står det. Och just den här formuleringen bad gerva, bad göra och kummel, det finns faktiskt på en annan väldigt berömd runsten, nämligen den stora Gällingstenen i Danmark. Den har faktiskt nästan exakt samma formulering, men där är det istället Haralder konunger, kung Harald, som bad göra dessa minnesmärken efter Gorm sin fader och efter Tyrvi eller Tyra sin moder. Och vad som är lite kul, det är ju att Birkastenen har runorna i horisontella rader, och det är extremt ovanligt. Det finns i stort sett nästan bara på den här Birkastenen och på Gällingstenen. Så jag undrar faktiskt om inte Birkastenen faktiskt kan vara, hur osannolikt den verkar, inspirerad just av detta fina, enorma monument som finns i Gälling i Danmark. Som man på något sätt har försökt återskapa fast i miniatyr i Birka. Och Gällingstenen, den tror man är rest någon gång mellan 965 och 985. Och i så fall får man räkna med, som vi vet att Birka förstördes någon gång i slutet på 900-talet, så måste man nog räkna med att det är ungefär då också som den här Birkastenen har tillkommit. Men som ni har sett, det är alltså väldigt dåligt med runstenar i Uppland. Från äldsta tid och även under äldre vikingatid så undrar man, när kommer egentligen runstenarna? Och det gör de faktiskt en bit in på 1000-talet. Och då ser de ut på det här sättet. De brukar kallas för de oornamenterade runstenarna, för att de har ingen djurornamentik. Det finns inga rundjurshuvud och sådana saker, utan det, runorna går i det är rak avslutning på runbanden, och sen så går de i, läggs i slinger på det här sättet över ristningsytan. Men däremot så kan de ofta ha ett väldigt dekorativt kors upp till. Just den här stenen står vid Skepptuna kyrka. Och av inskriften så står det bland annat att han dog också bland grekerna. Vilket är en ganska intressant inskrift, för det talar ju om att det måste ha funnits en sten till. Om någon annan person som hade varit i Grekland och dött där. Annars skulle man ju inte formulera sig på det sättet. Och de här stenarna, lägger man ut dem på en karta så ser det ut på det här sättet. De finns bara i den östra delen av Uppland. Någon relativt nära Uppsala, men annars är det här borta i Stockholms län som de finns. Och då kan man tänka sig att det kanske finns någon samband med den stora staden Sigtuna, som ju grundlades i slutet av 900-talet. Men plottar man ut den så ser man att de här verkar nästan undvika staden Sigtuna av någon konstig anledning. Och istället så är det här kring Långhundraleden som går ner här. Det är i det området som man av någon anledning reste de här runstenarna. Och de är ofta väldigt påkostade vad det gäller storlek och längd på inskrifterna. Så i vissa fall kan de vara upp till 3 meter höga, och inskrifterna kan vara ganska långa, ibland till och med avfattade på vers. Och jag kan ge ett litet exempel här som jag hämtar upp ifrån Husby 700 i Norrtälje, där vi har den här stenen. Och
det här är då bara ena sidan, den är ristad på tre sidor för att man ska få lång rum med den här väldigt långa texten. Och här kan man då läsa om ett antal bröder, Järv, Orökja, Vige, Jo, Ger och Gerhjelm, att de har låtit resa stenen efter Sven, sin broder. Och sen står det, han blev död på Jylland, han skulle fara till England. Gud och Guds moder hjälper hans ande och själ bättre än han förtjänade. Och denne Sven har man tänkt sig, han har alltså rest ner till Danmark och sen har han tänkt åka över till England. Och det här är ju danahjältarnas tid. När danska vikingar reste till England och utkrävde olika typer av lösensummer för att de inte skulle härja landet. Och en av de mest kända färderna var ju den som Knut den store, den danske kungen, organiserade 1015, och den utgick ju just ifrån Jylland. Och det slutade ju med sen att Knut 1017 kröntes till Englands kung, och att han året efter då betalade ut den sista stora danahjälden. Och det är väldigt lockande att tänka sig att Sven, han hade tänkt åka med på just den här resan, men han dog på Jylland innan han kom iväg. Och hans bröder reste den här stenen istället efter honom. Och de här danahjältarna, de dyker upp på lite olika sammanhang faktiskt på de uppländska runstenarna. Och de är väldigt viktiga för de ger oss ett exakt årtal. 1018 ungefär, som man räknar med att runstenen kanske är rest några år senare, men inte speciellt mycket senare, ifall personen dog i samband med den här händelsen. Och det var ju inte alltid de gjorde det. Men här har vi en annan runristare från samma tid som faktiskt också är en Englands resenär. Han hette Ulf i Borresta. Och han skriver här att Ulf i Borresta, han högg efter Ulf i Skålhamra, sin gode frände. Ulf Kell lät hugga. Och det finns på samma plats ytterligare en sten där Ulf Kell och hans bröder har låtit resa en runsten till minne av denne Ulf i Skålhamra. Men som jag sa, Ulf i Borresta hade också varit i England, och genom en annan runsten så vet vi att han var där tre gånger. Och sista gången var just för Knut den store. Och vi får väl då räkna med att han har sett de danska runstenarna som fanns och låter sig inspireras. Och Ulf i Borresta har ju också lite grann av djurornamentik. Han har ju något djur som bland annat sitter inklämt här emellan ormarna. Och som kanske är inspirerat av någonting som han har sett nere i Danmark. Och Ulf i Borresta har också ristat flera runstenar, tiotal. Men lägger man ut dem på en karta så visar det sig att de lägger sig precis i området mellan Borresta där han bodde och i Skålhamra där hans släkting då, Ulf, som förmodligen var gift med hans kusin, bodde. Så att man kan gissa då att Ulf i huvudsak har ristat runstenar efter sina närmaste släktingar. Och lite av hans inspirationskällor kan man kanske hitta, peka ut nere i Danmark, för i Ribe så hittade man för cirka 10 år sedan den här runstenen som ju på flera sätt påminner om det sätt som Ulf ristar. Bland annat att runorna... Oj, nu ska vi se. Nu blev det fel här. Hoppa tillbaka. Bland annat genom att runorna... Jag ser vad pilen har tagit vägen. Det syns inte. Jo, där. Står och svävar kan man säga här i runbandet. Och likadant finner man faktiskt på den här ribestenen. Och sen finns det också likheter i hur de här slingorna är utformade. Så jag tror att en runsten liknande den här kan ha varit det som Ulf i Borresta såg när han var på en av sina Englandsfärder. Men snart så kommer han att efterträdas av andra, mer skickliga runristare. Och en av de allra namnkunnigaste vad det gäller Uppland, det är den man som har ristat den här stenen, nämligen Åsmund Kåreson. Och han var en väldigt flitig runristare, så att
lägger man ut hans runristningar på en karta så kan man se att han har rört sig i stort sett över hela Uppland, härifrån Danderyd i söder, ända upp till Gävletrakten. Och tittar man lite grann på hur de här runstenarna utformas så ser man också att han äldsta stenar, märkligt nog, verkar finnas här uppe kring Gävle. Bland annat den här, ska vi se, Järvstastenen som ser ut på det här sättet. Och lustigt nog är att ännu högre upp i Medelpad i Atmar finns det en runsten som ser ut som den skulle vara utförd av Åsmund Kåreson. Och då har man tänkt sig att det är Åsmund som kanske har lämnat den, men den är lite sämre huggen än vad Åsmund brukar göra. Men annars är det väldigt likt på alla tänkbara nivåer. Och man har tänkt sig att Åsmund kanske hade lämnat någon form av förarbete till den här stenen och att den är gjord av någon lokal mästare. Men det finns också en annan möjlighet, och det är nämligen så att Åsmund kanske ursprungligen kommer uppifrån Norrland och inte är upplänning. Det är nämligen så att det sätt som han skriver på, det är väldigt främmande för Uppland i övrigt. Men det är däremot exakt det sätt som han skriver på runstenarna uppe i Medelpad. Och för att visa hur det kan se ut hos Åsmund så ska vi titta på en annan sten här nere i Uppland, nämligen Väsbystenen i Össebygarns socken. Och det här är en av de här knutstenarna. Och tittar man på den här runinskriften så noterar man en sak, nämligen att Åsmund hade inte så förtjust i skiljetecken, utan han skriver inskrifterna i en enda lång rad och sen kanske mellan meningarna så sätter han in ett litet skiljetecken. Och det här gör det ju ganska besvärligt att tolka. Och det här är ett väldigt ålderdomligt sätt att skriva på. Det är så det ser ut på rökstenen till exempel. Men det är också så här det ser ut på alla runstenar uppe i Medelpad. Det gör man på exakt samma sätt. Och det verkar man inte ha gjort nere i Uppland vid samma tid. Och han har också en del andra egenheter. Och det är att om ett ord slutar på en runa och nästa ord börjar på samma runa, då återupprepar han inte det. Så att när det står Tyknuts här, då ska man läsa det som Tokknuts, Tokknuts. Och ibland, i ett fall här i det här Åle eller Alle, då har han faktiskt låtit två runor, ska man läsa två runor två gånger, vilket är väldigt ovanligt. Och att det verkligen, att man verkligen ska göra på det sättet, det framgår av en annan sten som finns vid Angarns kyrka som Åsmund har gjort. Och där är det samma person, Alle, som har låtit rista stenen. Och inskriften lyder då, Åle eller Alle lät resa denna sten efter Ulv sin son, fader till Fröjärd i Väsby, rätt är ristat. Och här ser vi då att här har han istället skrivit ut hela ordet, det står Ali och sen står det Lit. Och att det handlar om samma Åle eller Alle, det är ju ingen tvekan om, för den förra runstenen stod ju faktiskt vid Väsby. Och här finns ortnamnet Väsby. Och så kan vi också notera att den första stenen var ju en självresarsten. Alla har rest den efter sig själv. Och det beror ju förmodligen på att hans son, Ulv, är död. Men samtidigt så nämner han ju sitt barnbarn, Fröjärd, i Väsby. Och det är förmodligen viktigt för att det var hon som nog skulle ärva gården efter honom nu när sonen var borta. Och sen som en bekräftelse på att allt som står i inskriften stämmer, så har Åsmund skrivit rätt är ristigt, rätt är ristat. Åsmund, han kommer att bli en runristare som kommer att influera väldigt, väldigt många, och det var många som tog efter honom. Inte hans sätt att skriva, det här ålderdomliga medelpadska sättet, men däremot hans ornamentik, där var han banbrytande. Och en runristare som Fot, som många kanske har hört talas om, han börjar närmast som en imitatör av Åsmund. Det kan man se om man jämför de här två stenarna. Stenen till höger, den var med i början på det här föredraget. Det är den som står vid Snotsta i Markim. Och man ser att
fot i stort sett har plockat upp samma rundjurshuvud här och samma komposition. Och runstenarna vid Snåtsta är ju innehållsmässigt väldigt intressanta. Det är sammanlagt, eller har funnits, 3 runstenar och en runhäll. Och idag finns 2 runstenar och runhällen kvar, medan en runsten är försvunnen. Och de här har i stort sett samma inskrift. Och på den här stenen står det om Inga som har låtit resa dessa stenar efter Rangfast, sin make. Och sen finns det ett litet tillägg att han var bror till Gyrid och Estrid. Och varje ristning har som sagt ungefär den här texten, och sen, men alltid ett litet tillägg. Och på hällen står det till exempel att han ägde ensam denna gård efter sin far Sigfast. På en annan av runstenarna står det att Assur var hans huskar. Och sen på den försvunna runstenen som fanns vid granngården Vreta, där stod, hade Inga skrivit att hon kom till arv efter sitt barn. Och då kan man räkna ut att här finns en sorts arvshistoria där först Rangfast har dött, och då har deras gemensamma son som då varit minderårig har ärvt honom, eller stod i begrepp att ärva. Men sen har barnet dött, och då är det istället Inga som har ärvt sin son. Och på så sätt blir vi ägare till den här gården. Och då vill hon också nämna då att Assur finns där som huskaren, att Rangfast hade ett par systrar som heter Gyrid och Estrid, som uppenbarligen var någon form av var viktiga personer. Ristaren Fot, det här är faktiskt ovanligt mycket information för att vara i en ristning av Ristaren Fot, för han skriver sällan mycket mer än själva resarformen. Men däremot så lägger han mycket krut på ornamentiken. Och han har gjort väldigt många runristningar. För några år sedan så försökte jag kartera de som man någorlunda säkert kan säga är gjorda av Fot. Och då kom jag upp i ett 80-tal ristningar. Men det var bara var tionde som var signerade av honom. Men man kunde ändå känna igen honom på stilen. Och det är de röda prickarna här som är de signerade ristningarna. Och den gröna pricken, det är faktiskt det senaste fyndet, eller vad ska jag säga, återfyndet av en sten av Torgöt, som hittades för några år sedan i Hagby kyrka när man grävde på kyrkogården. Och den här runstenen har man känt till sedan 1600-talet, men den hade varit borta sedan början av 1800-talet. Men det visar sig att den låg kvar där under marken som trappsten till den rivna kyrkan. Och numera finns den då upprest i kyrkan. Och genom att Fot gjorde så många ristningar som han gjorde, så har han också ändrat stil över tiden. Så att hans första ristningar är ganska enkla. Jag skulle kunna misstänka att den här stenen från Vasshunda kanske är en av hans första stenar. Mycket enkel. Medan den här som finns i stav i Roslagskulla är kanske någon av hans senaste stenar. Och här har han ju drivit den här uppländska runstensornamentiken i stort sett så långt som det går att driva den. Och man får väl säga att Fot markerar höjdpunkten på den uppländska runstenskonsten, och då befinner vi oss någonstans under den senare delen av 1000-talet. Hans efterföljare kan man säga att det blir lite mer tilltrasslat och inte riktigt lite elegant. Här har vi en annan känd runristare som började arbeta under senare delen av 1000-talet och förmodligen fortsatte en bit in på 1100-talet också, nämligen runristaren Öpir. Och Öpir, han gillar däremot att signera sina stenar, så att på 50 av hans runstenar finns faktiskt hans namn utsatt. Det står Öpir ristade runorna eller något sådant. Och man kan se på den här kartan då att han har varit runt i stort sett i hela Uppland. Och han har dessutom varit uppe i Gästrikland, och han har varit nere i Södertälje. Och man känner ju igen honom dels då på signaturen, men också i den stil som han arbetar i. Och de 50 runstenar är signerade, så finns det minst 50 till som inte är signerade. Så att hans produktion har varit enormt stor. Och han har gjort runstenar av lite olika typer, och en del är faktiskt ganska små och består av röd sandsten, och man
De brukar ofta finnas vid medeltida kyrkor. Och här kan man se att runstenen har fått en sorts ny betydelse. Runstenar är ju ofta minnesstenar som inte nödvändigtvis står vid gravfält utan snarare vid vägar där folk ska läsa de här inskrifterna. Men på den här stenen står att här ligger Särev, broder till någon, och sen kommer då signaturen och Öpe ristade runorna. Och den här stenen har alltså varit rest direkt vid en grav, förmodligen vid en tidig kyrka. En tidig träkyrka som bör ha funnits här vid Husby 700 då, någon gång kring år 1100. Och Öpir är egentligen den sista stora runristan. Då är vi alltså en bit in på 1100-talet. Och efter honom och efter den här enorma produktionen av 100 runstenar så kommer det faktiskt nästan ingenting av någon märklig anledning. Det finns ett fåtal gravhällar eller gravmonument med runor från 1100-talet och någon enstaka från 1200-talet. Men av någon anledning så tappar man plötsligt intresset för att resa runstenar någon gång kring 1130. Och just den här gravhällen, eller gravkistan ska man väl kalla det, den har gjort av massiv sandsten och den hittades i Hammarby kyrka i slutet på 50-talet. Och här har vi då den kände runologen Runjanne, Sven B.F. Jansson, som föreläser för skolbarnen och berättar om den här inskriften. Och det är en kvinna som har låtit göra det här minnesmärket över sin son som faktiskt heter Alle, utan att vara samma person då som jag har nämnt tidigare. Och det finns en uppmaning på den här där det står att var och en som tyder runor må ha böner för Alles själ. Och så slutar det med Sune var Alles fader. Och det tyder på att Sune, han är inte med i leken längre, han är förmodligen död sedan tidigare och det är därför som modern ensam att göra det här gravmonumentet. Men ungefär så här sker utvecklingen av runstenskonsten i Uppland i stora drag om vi tar några av de mest inflytelserika runristarna. Men det ser faktiskt inte likadant ut överallt i Uppland utan det varierar väldigt, väldigt mycket. Och jag tänkte jag skulle ge några få exempel på hur det kan se ut på annat håll än just de här centralbygderna. Och går man till exempel upp till Norduppland så finns det ganska speciella runstenar här. Man kan till exempel ta den här ifrån Gillberga i Tolfta socken som har en väldigt rik ornamentik av så kallad ringrikestil som är typisk för första hälften av 1000-talet. Och den här stilen finner man sen på runstenar upp längs Norrlandskusten. Ända upp till, via Gästrikland och Hälsingland och Medelpad. Och det verkar som att det har funnits en speciell runtradition med mer utvecklad ornamentik som har gått längs kusten upp mot Norrland medan man här i de centrala delarna av Uppland ägnade sig åt att rista de här oornamenterade stenarna. Så att här finns det en stor skillnad mellan olika delar av Uppland. Går man till västra Uppland, då hittar man ett antal av de här så kallade Ingvarstenarna. De som är resta till minne av personer som har rest med Ingvar den Vittfarne och dött borta i Särkland. Och en av de mest sevärda det är den här som finns vid Varpsundet i Övergran på vägen bort mot Enköping. Och som jag kan rekommendera ett besök här. Den står ju vid en gammal kommunikationsled där en vattenled förmodligen har mött en landled och den står på sin ursprungliga plats. Och man kan också läsa här både namnet på runristaren som heter Alrik. Men man kan också läsa om den döde Gudlev att han kunde styra skeppet väl. Es kunde väl knarri styra. Och sammanlagt finns det ju 25-tal stenar som är resta efter folk som har rest med Ingvar den Vittfarne ner till Särkland. Och genom en isländsk saga så vet man att det här tilldrog sig någon gång på 1040-talet och det gick väldigt illa. Alla dog, ingen kom tillbaka.
Och när man reste till Serkland, då reste man långt ner, då långt bort. Man hamnade nämligen här nere någonstans. Varför man egentligen reste dit ner, det vet man inte. Men på den berömda Gripsholmstenen som står utanför Mariefred, som är rest efter Harald, Ingvars broder, så står det där att Feil foro fjärri at gulli. De for fjärran efter guld. Så att det var uppenbarligen någonting mycket värdefullt som lockade där borta i Serkland. Men vi har också den här stenen som jag tänker att den kan knappast gå förbi, eftersom det var ju den som var utlagd på hemsidan. Den sten som sitter inmurad i Gamla Uppsala kyrka. Och den är ju rest av Sigvid Englandsfararen efter hans far. Men vad som är extra intressant med den här stenen, det är att den här går faktiskt att säga vem som har ristat den här stenen. Det upptäcktes bara för några år sedan att den här ska kopplas ihop med en grupp runstenar som finns i västra Uppland. Och en företrädare för det är den här stenen som har vandrat ännu längre västerut. Det är nämligen den stenen som står numera, eller sedan slutet på 1700-talet i Edinburgh i Skottland. Det var nämligen en annan Alexander Seton, inte den Seton som jag nämnde tidigare, utan hans far som skänkte den här till Skottland. Och man ser här att det är exakt samma typ av kors på de här stenarna. Och går man in och tittar på hur de stavade och så vidare, så är de i stort sett identiska. Så det är ingen tvekan om att det här är samma runristare. Och den här runristaren, han verkar borta i västra Uppland. Och han har bara skrivit ut sitt namn en enda gång. Och då har han gjort det på ett extra besvärligt sätt. Han har nämligen skrivit sitt namn i skiffer. Och tittar man på runstenen så ser det ut på det här sättet. Långa och korta streck. Och så avslutas det med ordet sjog, som betyder hög. Och för att kunna lösa det här så måste man kunna den vikingatida runraden. Och den ser ut på det här sättet. Och sen så ska man, om man har en uppdelad på det här sättet, i tre så kallade ettor. Och sen ska man räkna de här ettorna i baklänges. Så att den som börjar med T är den första etten. Den som börjar med H är den andra. Och den som börjar med F är den tredje etten. Och sen är det bara att räkna etter och placering i etterna. Så att det första vi har här, två långa streck, fyra korta streck, det står för den andra etten, fjärde runan, alltså A. Och då kan vi utläsa att här står det Eiriker, alltså namnet Erik. Så runristaren bakom den här stenen, han hette helt enkelt Erik. Och varför han dolde sitt namn på det här sättet, det vågar jag inte säga. Det kanske är någon som har något bra förslag på det. Erik kan man väl säga är Upplands mest monotone runristare. Om runristaren Fot varierade sig väldigt mycket, så gjorde inte Erik det, utan hans stenar ser i stort sett likadana ut hela tiden. Men tittar man lite noga så kan man se att de här korsflikarna, de blir spetsigare och spetsigare och spetsigare. Och det ser ut som om, och samma sak gäller de här palmetterna ner till. Och det är möjligt att det här är någon sorts kronologisk utveckling. För lägger man ut stenarna, och det finns flera stenar till de här olika grupperna, då ser det ut på det här sättet. Och då visar sig att de här två första grupperna, de verkar vara här borta i västra Uppland. Och sen de senare grupperna så kommer man längre österut. Och här borta hittar vi då runstenen i Gamla Uppsala kyrka. Ja, jag börjar så smått närma mig slutet, men jag måste också säga någonting om den främste runristaren i västra Uppland, och det är runristaren Balle. Och han är också en sån här produktiv runristare som har gjort kanske ett 80-tal ristningar. Han har också ristat runstenar nere i Sörmland, men framförallt här i västra Uppland kring Enköping. Och de här prickarna är bara de där han har satt ut sitt namn. Det finns en väldigt berömd
runsten i Löts socken. Där det står att här ska stenen stå mellan byarna. I samma socken finns också de här två stenarna. Så står vi i Hummelsta. Och som har båda har samma inskrift, en vanlig minnesinskrift. Men de har tidigare varit tre stycken. Och då har det också funnits en sten med ett sånt här fyrfota djur. Och de här har då stått uppställda, vet man, i en triangel. Så att det här har varit ett riktigt, vad ska man säga, gränsmärke. Bestående av de här tre stenarna. Som förmodligen har, precis som Ågestastenen då, markerat gränsen mellan två olika byar. Och Balle är också den runristare som varierar sig mest. Han kan göra stenar som ser ut på det här sättet. Väldigt typiskt för honom är det här fyrfota djuret. Men det är också han som har ristat Altunastenen, den där vi har Tors fiskarfänge längst ner. Och i Löts kyrka så har han till och med ristat i relief. Så han kunde variera sitt uttryck hur mycket som helst. Och jag skulle säkert kunna ha en föreläsning bara om honom. Men jag börjar ju närma mig slutet och jag tänkte därför att jag skulle sluta med Upplands fulaste runsten. Och det skulle jag vilja säga att det här är förmodligen Upplands fulaste runsten. Hittades i domkyrkan 1976 när man renoverade. Om man inte hade hittat den här inmurad i domkyrkan så hade man kanske tvivlat på att det här var en riktig runsten. När det är så här långt som ni ser mellan runorna. När ornamentiken är tilltrasslad på det här sättet. Men det råder ingen tvekan om att det här är, och det är förmodligen också en högstatussten, för att om den här personen kan man läsa nämligen att han var styrimadr godan. Han var en god styrman. Alltså precis som Gunlev i Varpsundet så var han skeppsägare. Och så finns också runristarens signatur här nere i på slutet i svansen här, där det står att likbjörn ristade. Och det här är faktiskt inte likbjörns enda verk, utan han har gjort ytterligare ett antal stenar, och alla de här stenarna finns i området norr om Uppsala. Och tittar man på det här området så verkar som nästan alla runstenar här är väldigt, väldigt sena. Och förmodligen tillkomma mot slutet av 1000-talet. Och om man då tänker sig att runstenstraditionen har säkert delvis att göra med de här utlandsfärderna som gör att man skapar ett överskott som man kan omsätta i någon form av kulturyttring. Men de som också kommer under samma tid är ju kristendomen. Och vi har ju, bönerna är ju ständigt närvarande på runstenen. Men det verkar som att kristendomen var nog lite ljum i Uppsala-trakten, och framförallt tror jag runt gamla Uppsala. Så jag skulle kunna sätta en hel del på att det gamla hednatemplet, det har nog stått kvar ett bra tag i gamla Uppsala. Och det har också gjort att man inte har rest så mycket runstenar i de här trakterna kring Uppsala förrän närmare år 1100. Och det var väl ungefär det jag tänkte säga, men jag tänkte slutligen göra lite reklam för någonting som kommer så småningom. Vi har ju med Riksantikvarieämbetet tillsammans med Uppsala universitet, Uppsala runforum, ett stort projekt som heter Evighetsrunor. Och här kommer vi att skapa en forskningsplattform för Sveriges runinskrifter, där man ska kunna hitta information om varenda runsten och varenda runinskrift i Sverige. Och det kommer finnas då både på dator och mobil. Det här är bara en prototyp som vi ser här, och vi planerar att lansera det här den 15 oktober i höst. Och efter det så kommer det bli väldigt lätt att leta reda på runstenar för den som vill åka ut och titta på dem. För egentligen så ska man ju inte sitta så här framför en dator och titta på bilder, utan man ska ju ge sig ut i naturen. Och runstenar finns ju som sagt nästan överallt i Uppland. Så att det är bara att titta, i väntan på evighetsrunor får man titta i fornminnesregister. Men sen är det bara att ge sig ut och läsa direkt på stenarna. För det är det man egentligen ska göra. Tack. Mm.
Tack så jättemycket, Magnus. Reklam får man ju alltid göra när det är för roliga saker, tycker vi. Och ja, just det. Inom organisationen också. Ja, för er som inte vet då, så är ju Gamla Uppsala museum en del av Riksantikvarieämbetet. Så Magnus är en kollega till oss. En kollega som vi är glada att ha. Och du har gjort succé, kan vi säga, Magnus. Du har strömmat in frågor. Jaha, vi kommer inte kunna svara på alla frågor. Eller du kommer inte kunna svara på alla frågor idag. För då kommer vi inte få sova i natt. Men nej, okej. Okay, vi kan ju ta ett litet axplock. Men vi har haft tittare idag ifrån i stort sett hela Sverige. Hela Norden skulle jag vilja säga. Okay. Danmark, Finland, Åland. Och frågorna blir ju därför också rätt så spridda. Det finns lite blandat. Mm. Men Sandra, ska du plocka fram någon? Oj, jag hör lite dåligt. Det hörde jag inte alls. Norrbotten och Västerbotten. Och bland annat kom en fråga om det finns någon rusning i Västerbotten. Oj, ljudet, jag hör inte vad du säger tyvärr. Det fixar. Jag hörde Västerbotten. Lite svagt. Ja, nu frös det. Nu ska vi se. Västerbotten. Långt norrut i Sverige finns det runstenar. Långt norrut? Ja. Den nordligaste runstenen, den står på Frösön i Jämtland. Sen finns det runstenar i Medelpad. 19 stycken har det funnits, räknar jag med, som vi känner till. Men sen norr om Medelpad finns det faktiskt inga runstenar, vad vi vet. Mm. Egentligen i Västerbotten finns det inget. Ångermanland, det finns ju mycket vikingabygd i Ångermanland. Det borde finnas runstenar. Men man har inte hittat någon än. Så det går ju jag naturligtvis att vänta på att det ska dyka upp. Ja, och så hade vi också, hur gammal tror man den nyaste runstenen är? Oj, den nyaste. Den kanske höggs igår. Eftersom det finns ju runriskar verksamma även idag. Mm. Det beror lite grann på hur man definierar en runsten. Jag skulle kunna tänka mig de uppländska runstenarna, de yngsta, som kanske Öpir har gjort, de kanske är från 1130-tal senast. Sen finns det ju nere i Skåne, norra Åsum, finns det ju en runsten av traditionell typ som är från 1200-talet. Mm. Ärkebiskop Absalon som lät rista den då. Men det är förmodligen mer av antikvariskt intresse. Sen använder man ju runor på andra typer av monument, alltså liggande gravhällar och sådana saker. Och där finns det ju på Gotland sådana som är från början av 1500-talet och som fortfarande har alltså bygger på genuin kunskap om runor. Ja. Så det beror på hur man definierar det. Ja. Definitionsfråga, det är sant. Ja. Ja. Vi hade också här om kvinnliga runristare. Jag ska se om jag hittar den frågan igen. Det ramlade in så mycket frågor. Ja. Här, det finns ju även kvinnor som lät rista runstenar och eller fick stenar resta efter sig. Men fanns det några kvinnliga runeristare eller var de män allihop? Undrar Jeanette Ekblom Hägerström. Ja, i Uppland vad vi kan se verkar de ha varit män allihopa. Men går man upp till Norrland, Jättendal. Jättendals kyrka finns det en tyvärr numera ganska skadad runsten, men den är ristad av en kvinna som kallar sig Gunborga den goda. Och hon är nog den enda riktigt säkra kvinnliga runristaren. Sen finns det en möjlig också, eller nästan sannolik, närmare sannolik än möjlig, trolig, i Svala i Njurunda i Medelpad, en åsgärd. Och på den stenen står det bara Asgärder Bardi, alltså åsgärd slog eller ristade. Så det är de två som man med säkerhet vet har ristat i sten i alla fall. Sen finns det nog kvinnor som har ristat på föremål. Det finns det flera exempel på. Ja, okej. Ja.
det finns det. När man har ristat i trä och det finns, från Sigtuna finns det bland annat en liten släntrissa där det står att Holma gjorde hos Sigtrygg i Ås detta. Och då får man anta att det är Holma som har gjort släntrissan men som också har ristat runorna. Ja, vad intressant. Spännande. Ja. Då ska vi se, nu hade Linda hittat på några frågor här så jag skickar över mikrofonen. Ja. Så, det här är ju lite spännande Magnus, för det rullar in frågor fortfarande. Ja. Och du sa ju vilken sten du tyckte var fulast. Ja. Men då kommer naturligtvis frågan, vilken tycker du är finast? Oj, oj, oj. Usch, det där är jättesvårt. Egentligen tycker jag den fulaste stenen är väldigt fin också. Mm. Lite diplomatiskt. Ja, just det. Oj, oj, oj. Vilken är finast? Jag vet inte riktigt om jag kan svara på det. Det finns en väldigt fin sten, eller fin häll, ute i Spånga, i Sundby, som är väldigt vacker. Och som man har sagt att det är den här runristaren Fot som har gjort. Men det är inte han som har gjort den, utan det är en mindre känd runristare som heter Olev. Okay. Den är ju väldigt vacker, fast den är lite tråkig. Det står liksom inget spännande på den. Man vill ju gärna att det ska stå... Det ska vara roligt det man läser också. Det ska vara någon liten utmaning det som tolkar sånt. Så att jag är egentligen mest förtjust i stenar som är svåra att förstå. Mm. Ja, men det kan man förstå. Ja. Sen har vi fått en fråga utav en kollega till oss, Lars Lundqvist, som undrar vilken är den bredaste stenen? Den bredaste? Ja, det var en bra... Mm. Alltså Gällingstenen som jag visar i Danmark, den är ganska bred. Ja. Sen tror jag att det finns, nu kan jag tyvärr inte, i västra Uppland, i Simtuna, där han Erik, runristaren Erik höll till. Där finns det en ÖP-ristning som är gjord på en häll och den ser ganska bred ut. Den har jag inte sett, men den tror jag är ett par meter bred i alla fall. Det går nog att ta reda på. Men sen finns det också nere i Sorunda, Blista, så finns det en häll och där är det tre runristningar bredvid varann på samma häll. Och det blir ju ganska brett. Det blir ju en 3,5 meter, 4 kanske. Det blir ju automatiskt en bred sten då. Ja. Då hoppas vi att Lars blir nöjd med svaret på den frågan. Ristningen är ganska bred också. Nej, men det här är ju jättespännande. Vi har också fått en fråga som lite hör ihop med den här finaste runstenen, men nu när man ska hemsemestra och semestra på hemmaplan. Mm. Vilken runsten får vi inte missa? Vad måste vi se? Ja, det beror på var man bor då. Om man bara får åka 2 mil. Men om man till exempel råkar bo i Östergötland, då ska man ju naturligtvis se Rökstenen. Mm. Bor man i Västergötland, då ska man ju se Sparlösa stenen. Ja. Bor man i... Ska jag ta hela landet? Nej, men du kan väl, vi är ju Uppland här nu. Ja, så jag tror bor man i Blekinge så måste man åka och titta på Björketorpsmonumentet. Mm. Är man i Skåne då kan man till exempel åka till Tullstorps kyrka. Tullstorpsstenen som har en väldigt fin bildframställning som föreställer Fenrisulven och skeppet Nagelfar. Det är alltså en Ragnarök-framställning. Väl värd att titta på. Befinner man sig i Sörmland, då ska man nog kanske åka ner till Aspalöt. Där finns det flera runstenar att titta på, men det finns en sten som faktiskt är första gången som Sveriges namn Svitjod finns skrivet i en runinskrift. Och det är 2 män då som har dött ner i Danmark dessutom. Så, ja, det finns. Ska jag fortsätta? Nej, men jag tycker att det här är bra. Det blir lite resetips idag också. Ja. Och jag tror ju att vi får faktiskt säga så här att vi får ta tillbaka Magnus hit här. Men innan vi avslutar idag så fanns det en fråga också som har med lite resor att göra. Hur många runstenar finns det utanför Norden och var kan vi hitta dem någonstans i sånt fall? Ja, exakt. Alltså, i England, Storbritannien finns det en del runstenar. Bland annat London Museum har en väldigt fin som har varit en del av en gravkista som har bevarat färg. I Skottland
finns det en hel del, eller hel del, alltså det, då räknar vi 10-tal kanske, eller 20-tal. Där kan man också gå på museet i Edinburgh. Där har vi vår svenska runsten också. Man kan den är flyttad till en ny plats, den är inte på det stället där jag fotograferade den. Man kan ge sig ut på öarna, till Orkneyöarna och till Shetlandsöarna. Och framförallt ska man åka till Isle of Man. För där finns det väldigt vackra runkors som då både har bildframställningar men också nordiska runinskrift. Mm. Sen utanför Norden, österut, så finns det nog bara runstenar från Beresanj i Ukraina. Och sen har vi då Pireuslejonet, om man ska räkna det som en runsten. Kommer ju från Aten men finns i Venedig i Italien. Finland har bara en enda runsten, ett litet fragment som hittades i Åbo skärgård i Hittis. Mm. Och det finns på Museiverket, men jag tror inte det är utställt. Men man får väl begära att komma dit och titta på det. Det har jag gjort en gång så jag har sett det. Sen finns det, ja, det finns några... Ja, så du har sett de flesta stenarna också då, Magnus? Det är inte så många kvar att titta på. Oh, jag har ganska många kvar. Det är det som är så jättebra, ja, att det finns så många. För att, ja, det vore väldigt tråkigt om man sett alla. Det är det. Ja. Det finns det. Då får man leta nya samtidigt. Då får man leta nya. Men ja, att alltid ha några stenar kvar och titta på. Och jag har säkert hundratals. Ja. Så att, det finns mycket kvar att upptäcka. Mycket. Jag ska börja med den fula runstenen har jag beslutat mig. Ja, just det. Den är vi stod vid domkyrkan. Nästa tittexempel här. Ja. Nej, men jag ska vilja tacka dig så hemskt mycket. Ja, ja. Och naturligtvis tar vi tillbaka Magnus i eten, för det här var alldeles för bra för att låta bli. Och evighetsrunor som du har gjort reklam för idag lovar vi att vi kommer pusha och föreläsa om här också. Fantastiskt kul, jätteroligt, och det ger ju oss allihopa möjligheten att titta på det här på ett mycket, mycket enklare sätt. Så det ska bli jätteroligt. Precis. Men stort tack och välkommen tillbaka, och till alla er som varit med idag. Tack så hemskt mycket. Ta hand om er där ute. Och välkomna tillbaka till våra andra sändningar. Tack så mycket. Ja, god kväll. Tack så mycket. Hej. Ja. Hej.